Hallå där, vi på Vildmarken har ju lite nyheter nu under försommaren eller mitten på juni. Under Swedish Game Fair här så släppte vi en nyhet i samarbete med Lafayette. Och det är då de första målade radiosarna som är då gjorda i Vildmarkens signaturkamo. Vi kommer släppa 3 paket utav dem och jag kommer bara lite snabbt gå igenom vad som finns i paketen. Och vad ett rekpris kommer vara på ett sådant paket. Så det första vi har är en 31-radio. Då har vi hur den är målad här. Sen tillkommer ett batteri. Med i paketet som ordinarie antenn är faktiskt en skogsantenn. En sådan. Så är du i behov av en ny 31 så rekommenderar jag den här med bordsladdare. Vi skickar även med en hörsnäcka utan mikrofon. Skulle man vilja ha mikrofon till istället så kommer det som tillval. Och nästa upp är då ett 155-paket. Samma Vildmarken kamo. Blåa detaljer för att visa att det är 155. Ett batteri. Med i den här så kommer det en standard kortantenn från Lafayette. Samma där då. Den kommer ha ett hörsnäckepaket med utan mikrofon. Sen har vi ett dunderpaket för den som kanske ska byta ut bägge sina radiosar. Så att vi har en 155, en 31, 2 batterier, 2 antenner. Här har vi möjligheten att ladda bägge batterierna, köra med 2 ut, köra 155an, tar slut på ström, ingen fara, du klickar i extra batteriet. Med till den kommer det då, kommer det upp 2 här, en blå skogsantenn. För att du ska kunna urskilja dem, så där har du den blåa. Och så till din 31 så tillkommer det ju, finns ett batteri till den. Och en gul skogsantenn. Sen är det samma som innan. Det är då en örsnäcka. Och i alla paketen så finns det clips. Så man kan ha radion utanpå fickan. Om man skulle vilja kunna prata direkt på axeln.